Tillsammans. Jag ska försöka dela min skärm här så att vi får upp en presentation. Jag tänker bara lite snabbt berätta vem jag är. Kristoffer Augustsson heter jag och jobbar som förbundskapten på Svenska fotbollsförbundet. Ansvarig för 15-17 år. Har en UEFA Pro-utbildning. Jag har varit tränare sedan 2006 då jag startade min tränarbana i min moderförening och sedan 2017 varit anställd på Svenska fotbollsförbundet. Sen har jag haft ett antal klubbar jag har verkat i, några känner ni kanske igen och sen är det några som man kanske inte känner igen men har i förbundsmiljö varit med ända sedan 2013 i lite olika roller då och blev som sagt anställd 2017. Jag tänkte att agendan ser ut på det här viset. Vi kommer att prata lite kring spelaren, det vi kallar lite för basfärdigheter kring spelet, kring de fyra färdigheterna och sen något vi kallar för informationsprocessen. Efter det så kommer vi prata om en del kring hållbar karriär. Vad tror vi blir viktigt för en spelare att få en lång och hållbar fotbollskarriär? Och som en sista del, hur kan vi som tränarna skapa en förståelse? Hur jobbar vi med feedback? Hur jobbar vi med att verifiera? Och någon liten medskick kring fotbollspsykologi och hur vi kan jobba med det på planen. Är det så att ni har några frågor, så precis som vi inledde med det, ställ gärna frågor, använd och skriv i chatten så försöker vi fånga upp dem under tiden här. Då startar vi med spelaren. Det kommer i det här avsnittet vara några klipp. Tyvärr så kan det vara så av tekniska begränsningar som gör att filmerna kan hacka lite grann. Jag hoppas att det där ändå kommer att fungera och att ni kan se lite grann vad det är vi vill visa i de där klipparna. Det här är spelet fotboll. Så här ser det ut oavsett vilken nivå man spelar på. Om det är division 6 eller det är allsvenskan, det är damer eller herrar, det är femmanna, sjumanna eller elvamanna. Så ser fotboll ut på det här viset. Man har anfallsspel. Du har speluppbyggnad och man försöker att komma till avslut och försöker göra mål. Likadant på andra sidan. Man har försvarsspel. Man förhindrar motståndarnas speluppbyggnad. Och man försöker förhindra att motståndarna kommer till avslut. Och så finns det då omställningar däremellan. Att man kan kontra när man vinner bollen. Och man försöker återröva den när man har tappat den. Och som en sista del så finns det fasta situationer. Basfärdigheter i spelet då är helt oberoende vilken position man spelar på. Så har vi listat 4 stycken i anfallsspel, 4 stycken i försvarsspel. Detta är saker som vi tycker är viktigt att spelarna behärskar. Sen så kan man behärska dem på olika sätt och olika nivåer. Men att man känner till och behärskar och försöker jobba med det här. Och då är det i anfallsspel att man söker information. Det vill säga att man vrider på huvudet. Att man jobbar med sin positionering och försöker göra sig spelbar enligt något vi kallar för spelbarhetsprincip. Att erövra ytor bygger på att vi vill ju spela framåt och försöka ta spelyta för spelyta. Men också att man då är beredd på att återöva bollen om vi skulle tappa den anfallsspelet. I försvarsspel så gäller att snabbt hitta rätt position i den lagdelen jag ska vara i. Att man förstår hur jag försvarar ytan. Om man ska pressa eller om man ska täcka för att motståndaren inte ska spela igenom våra lagdelar. Att försvara en mot en situation så att motståndaren som har bollen inte kan ta sig förbi mig. Men också när vi vinner bollen att försöka kunna kontra. Det här är färdigheter som jag sa oavsett vilken position. Så är det saker vi tycker är viktiga att man klarar och behärskar. Jag tänkte att vi ska utveckla lite där med de här färdigheterna. Vad innebär det rent konkret? Och nu kommer det lite text här. Så
försöker hänga med. Jag ska försöka ta det i rätt ordning. Sök information, så var den första punkten att vrida på huvudet. Där kommer vi se ett klipp som vi illustrerar det här då. Det är att man försöker vrida på huvudet för att uppdatera och se vad som sker i spelet. Både när du har bollen, men framförallt när du inte har bollen. När du är långt ifrån den eller bollen är på väg, att hela tiden vrida på huvudet. Till sin hjälp där så kan man jobba med en öppen kroppsposition, alltså halvvänd. Som gör att man kan se lite mer av planet utan att behöva vrida på huvudet bak sin axel. Positionering och spelbasprincip innebär att man försöker positionera sig på rätt ställe i förhållande till sina medspelare och motståndare. Och sen att man väljer då den här rätta spelbarheten utifrån hur det ser ut för bollhållaren. Om han är pressad eller opressad. Är han pressad, då behöver vi nog snabbt minska avståndet till bollhållaren. För att då kommer han inte kunna slå en lång passning. Däremot om man är opressad, då kan jag säkert kanske positionera mig bakom motståndarnas lag eller få en passning som går igenom motståndarnas linje. Erövra ytor är också ett klipp vi kommer titta på. Och det handlar om att antingen att jag själv kan driva eller passa bollen framåt. Eller att jag ger mina medspelare förutsättningar för att precis kunna göra det också. Driva eller kunna spela framåt. Och den sista delen då, omställning. Att helst av allt kunna uppfatta när spelet är på väg att skifta. Alltså när vi är på väg, alltså redan innan vi är på väg att tappa bollen i anfallsspelet. Att förstå att nu ska vi återröra bollen. Och vad är det då jag ska göra i det aktuella skedet. Och att snabbt kunna utföra de aktionerna utifrån då vilken typ av återröring som laget kanske har. Det kan vara en direkt återröring, men det kan också vara en indirekt. Och då veta, vad är det jag ska göra i min roll och den position jag spelar i. Ett klipp här. Vi tittar på den inringade spelaren. Utifrån att söka information och vrida på huvudet. Vi tar klippet en gång till. Titta på inringade spelaren, hur han vrider på huvudet för att söka information innan han får bollen. Detta medför i detta fallet att han kan spela på ett tillslag för han vet hur det ser ut runt omkring sig innan han får bollen. Detta klippet handlar om att erövra ytor, att kunna ta bollen framåt. Titta framförallt på den inringade spelaren här. Man driver förbi motståndaren och ger över ytor och sen i nästa fall ger förutsättningar till sin medspelare att kunna göra likadant. Vi tittar på det en gång till. Driva bollen förbi min motståndare för att erövra ytan. Också i detta fallet skapa förutsättningar till sin mittbackskompis att göra likadant. Två exempel i anfallsspelet. I försvarsspel så var det de här sakerna som var viktiga att tänka på eller att behärska. Rätt position, det vill säga att snabbt inta rätt position i min lagdel. Men också att klara av att behålla den utifrån boll medspelat motståndare som gör att min lagdel men också laget blir kompakt och att det blir svårt för motståndarna att spela in i vårt lag. Försvara ytan, att då veta om det är jag som ska pressa bollhållaren eller om det är jag som ska täcka yta som gör att motståndaren inte kan spela igenom oss. Och där är också till sin hjälp information en viktig del, att ha en öppen kroppsställning som man ser boll medspelare motståndare. Och veta vad jag ska prioritera. Här är en färdighet som vi ska titta på. En mot en.
att försvara, att vinna de här situationionerna som gör att motståndaren inte kan ta sig förbi, kommer det också vara ett klipp på. Och sen då omställning som sista del, precis som i anfallsspelet, fast i detta fallet är det att veta eller se när vi är på väg att vinna bollen och skifta skedet till att vi kanske ska kontra istället och veta vad är det jag ska göra då utifrån lagets arbetssätt och min roll och att kunna utföra de aktionerna i så hög hastighet som möjligt. Ett klipp på att försvara ytan. Här kommer vi titta på egentligen alla de svenska spelarna här. De gula, de kommer bli markerade så att ni kan se dem. Men då är det viktigt att tänka på att hålla laget kompakt. Men också veta vem ska pressa och vad ska jag göra om jag inte ska pressa. Täcka och skydda och försvara att motståndaren inte kan spela förbi oss. Ett tydligt exempel på när motståndarna inte har möjlighet att spela inne i det svenska laget för att de är kompakta. Man tar beslut utifrån vem ska pressa och vem som ska täcka för att hela tiden bibehålla det här laget så kompakt som möjligt. Vi tittar på ett klipp på en mot en situation. Vi tittar på den inringade spelaren här, högerback. Hur han agerar för att motståndaren inte ska kunna ta sig förbi och vinna den där situationen. Vi kikar på den en gång till. Yes, det var basfärdigheter i spelet. Vi har även fyra färdigheter som innefattar en aktion som man gör, precis som vi såg i klippet tidigare. Det är en spelförståelse, teknisk färdighet, en fysisk färdighet och en psykologisk färdighet. De här hänger ihop och precis som jag sa, när du gör någon typ av aktion och försvara så gör du alla de här fyra delarna, men det sker ju i en hundradels sekund när du tar de där besluten. I spelförståelsedelen så försöker vi då lista ut vad är det man ska tänka på och försöka behärska i just spelförståelsedelen. Det är tre saker. Att kunna ha en taktisk förståelse av sin roll och sitt arbetssätt. Och det går egentligen ut på att man försöker förstå lagets sätt att vilja spela i de olika skedena som vi såg tidigare här i början. Och spelar man i ett distriktslag eller ett landslag så kan det ju skilja sig mot hur man gör sitt klubblag. Men att ha en förståelse, en taktisk förståelse av hur vill mitt lag spela och hur innefattar min roll i det för att min uppgift ska kunna lösas med lagets arbetssätt. Den andra punkten är att kunna samverka med andra. Där får vi se ett klipp. Och det handlar egentligen om att skapa fördel. Att ge tid och yta för varandra. Antingen att jag kan samverka med en kompis som gör att jag får fördel. Eller att jag samverkar som gör att min medspelare får fördel. Och den sista delen i spelförståelse
Det är att klara av att kunna ta instruktioner och information. Och det kan vara lite stressigt under match, lite enklare kanske i en paus eller innan match. Men att vi behöver klara av att göra det under match för att snabbt omvandla det till praktik. Att när tränaren ger mig instruktioner, att jag då klarar av att kunna utföra det snabbt i matchen. Vi tittar på det här klippet av att samverka. Det är de här två inringade svenska spelarna, de gula spelarna som vi kikar på. Hur de samverkar här i att komma till avslut. I detta fallet så var det ju att samverka genom att väggspela för att skapa ett genombrott som gör att Anton i detta fallet får en målchans och kan göra mål. Vi tittar på det igen. En ganska så enkel sak, men otroligt viktig att försöka se vem är det som har fördel och hur kan vi samverka för att skapa den. Antingen att jag själv får den, men också att jag kan ge den till medspelaren. Psykologi, psykologiska färdigheter. Tre saker här. Att fokusera på nästa aktion. Ett klipp vi kommer att titta på här efteråt. Och det innebär att man direkt efter en aktion går vidare till nästa. Att man då, oavsett om man har gjort en bra eller dålig aktion, inte stanna upp och bli kvar av att man gör någonting bra eller att man känner att man misslyckas med något. Utan man går vidare och försöker göra nästa aktion så bra som möjligt. Att klara av att hantera känslor. Att utföra sin roll och att sina aktioner blir bra. Oavsett om det går dåligt för mig i matchen eller att det till och med går bra för mig. Det kan göra att mina känslor också gör att aktionerna inte blir så bra som man önskar. Och sen att vi inte låter yttre faktorer påverka prestationen. Det vill säga resultat, domare. Det kan vara andra saker utifrån yttre faktorer som gör att det där påverkar mig. Och att klara av att hantera de känslorna. Men också att hjälpa min medspelare. Att kunna coacha och hjälpa sin medspelare till nästa aktion. Verbalt eller att man tar en annans position när man ser att en medspelare kanske inte är på sin plats. Att jag snabbt kan ner och täcka upp för min medspelare. Vi kikar på klippet. Nästa aktion. Vi kikar på Marcus Berg här från VM i Ryssland. Inringad. I detta klippet så får ju Marcus en ganska så klar målchans som målvakten räddar. Det är kanske lätt att man stannar upp och blir besviken. Men i klippet så ser vi att Marcus snabbt utför nästa aktion. Här har vi avslutet. Målvakten räddar. Snabbt utföra nästa aktion genom att försöka återerövra bollen. Vilket leder till att Sverige får en hörna med sig istället för att kanske motståndarna får kunna kontra. Ett bra exempel på att gå vidare från en misslyckad aktion eller en aktion som man inte är nöjd med. Till att göra en jättebra nästa aktion som gör att Sverige kan behålla bollen och få en hörna. Fysiska färdigheter. Två saker. Att kunna utföra alla typer av aktioner du gör i matchen i så hög hastighet som spelaren kan. I både försvar och anfallsspel. Men också att man kan göra den flera gånger och över tid. Vilket innebär att göra dem flera gånger
utan att man behöver paus för att återhämta sig. Och att man gör dem så lång tid som möjligt, som gör att uthålligheten, konditionen, orkar klara av att göra det. Det kan vara i 90 minuter eller det kan vara i 60 minuter om man blir utbytt. Men att göra det flera gånger och att klara av att göra det över så lång tid som man spelar. Vi ska se ett klipp på att utföra aktioner i hög hastighet. Vi tittar på först den här inringade spelaren av att utföra en försvarsaktion i hög hastighet. I detta fallet så handlar det om att snabbt kunna pressa min motståndare som gör att han inte kan kontrollera bollen och spela framåt. Vi tittar på det en gång till. Vi fortsätter att rulla det här klippet, men nu skiftar vi och tittar på den inringade spelaren på motsatt sida. Samma princip av att utföra aktionen i hög hastighet och i samma form av att pressa motståndaren så de inte kan kontrollera bollen och spela framåt. Vi ser det en gång till. Den sista tårtbiten, tekniska färdigheter, handlar om att kunna utföra tekniska delar i hög hastighet, men också under press. Ett klipp i den här färdigheten. Och det innebär egentligen att kunna ta emot bollen med ett bra första tillslag, så gör att man kan spela på andra tillslaget, men också att man kan behandla bollen under press och på små ytor. Det innebär också att man ska kunna driva bollen i hög hastighet. Och som sagt även kunna göra det under press och på små ytor. Vi kikar på mittbacken här som inringar. Utifrån att ta emot bollen under press och klara av att behandla bollen. Och också att kunna på få tillslag slå en ganska så svår passning. Vi kikar på den igen och då tittar vi på hur han med första touchen skapar förutsättningar för att sen kunna driva och ta den där förbi en motståndare som pressar honom. Men också att han med ett antal begränsade tillslag kan sen slå en passning som nästan blir en målgörande passning. Och det här klippet skulle ju också kunna gått in under att erövra yta av att ta bollen framåt. Yes! Den sista delen här kring basfärdigheter är informationsprocessen. En spelare som är under match på 90 minuter tar ungefär 3 000 till 4 000 beslut. Vilket är väldigt många. Sen så tar man de där besluten på en hundradel sekund. Och det har vi kallat för informationsprocessen och det har vi delat upp i 4 stycken delar. Det är att man uppfattar någonting som sker, man värderar de alternativen som finns, man fattar sedan ett beslut och sen utför man en fotbollsaktion. Och det skulle kunna vara på det här viset, att uppfatta innebär att man vrider på huvudet, använder sin kroppsposition för att se så mycket som möjligt för att inhämta information. Värdera
vilken eller vilka spelare som har mest fördel i mitt lag. Det vill säga fördel är tid och yta. Vem kan jag passa till utan att motståndaren kanske kan pressa och vinna tillbaka bollen. Man fattar beslutet då utifrån vem har mest fördel. Utifrån hur vill vi spela vårt lag. Och kanske en specifik matchplan som man har. Och agerar ju att utföra fotbollsaktionen med kontroll. Och det här är en otroligt viktig del utifrån att man fattar så här många beslut under match. För det här är någonting vi behöver träna på så att spelarna utsätts för att skapa de här situationerna där de får jobba med informationsprocessen. Att vrida på huvudet, värdera hur kan vi hjälpa dem att ta rätt beslut. Att kan vi hitta termer, vad är tid och yta. Och sen att utföra den med kontroll om tekniska färdigheter som vi precis har kikat på. Här är ett klipp på informationsprocessen. Vi ska titta på en holländsk spelare. Utifrån uppfatta, värdera, besluta och agera. Vi kikar på det en gång till. Vi tittar först uppfatta genom att vrida på huvudet och inhämta information. Värdera. Vilka ska jag spela till? Ska jag spela till han som är på samma linje som mig? Eller ska vi försöka erövra ut och spela framåt? Han beslutar sig för att vårt arbetssätt är att vi vill erövra ut och spela framåt. Då är det det alternativet jag ska välja. En bra första touch. Sen behöver man kanske hjälp med andra tillslaget. Men utför aktioner med kontroll för att sedan spela framåt. Ett bra klipp. Vi kikar på det ytterligare en gång. De här tre delarna som vi har tittat på. Basfärdigheter i spelet. Basfärdigheter i de fyra färdigheterna. Spelförståelse, teknik, fysik och psykologi. Och informationsprocessen som till stor del hänger ihop med spelförståelse. Hur man utför det som spelare skulle man kunna säga det är prestationen. Just så bra är spelaren för tillfället utifrån att behärska samtliga delar här. Men du kan ha en fallenhet för de här sakerna som gör att du kanske klassas som en talang. Men det kommer nog inte räcka av att bli en bra fotbollsspelare för en lång karriär. För vad är potential? Det har inte någonting att göra med prestation. Enligt mig, det här är en personlig del. Potential för hur en bra en fotbollsspelare kan bli innebär de här sakerna för mig. Hur man anstränger sig i träning och match för att lära sig sin roll, sin uppgift, lagets arbetssätt eller temat på träningen. Men det kan också vara att man har teoretiska genomgångar som inte är med praktiskt, att man är ute på planen. Men att man anstränger sig för att lära sig och förstå. Det handlar om att vara nyfiken på att lära sig något nytt. Det kan vara något man kanske för stunden inte är bra på. Eller kanske att man får träna och spela på en annan position än vad jag är van vid. Det där kommer utveckla mig till att bli en bättre fotbollsspelare. Hur jag förbereder mig. Att jag förstår att det är viktigt av att kunna återhämta mig med sömn, kost och vätska. För att jag ska kunna anstränga mig maximalt i träning och match. Att man tränar på egen hand. För att kunna utvecklas och bli bättre. Sen behöver man som spelare eller som tränare hjälpa spelarna förstå när, var och hur man ska träna. Kopplat till skola och lagträning ska det stå. Ett tryckfel. Och att man ser långsiktigt på sin fotbollskarriär. Att man har en förståelse av att
Man behöver träna väldigt, väldigt mycket. Man behöver träna väldigt hårt och man behöver klara att göra det över lång tid. Där man får uppleva både med- och motgång. De här fem punkterna tror jag är potential av hur bra en spelare kan bli. Hur mycket man är beredd att lägga ner på detta. Det är kopplat till att man har en fallenhet. Att man kan ta en spelare till att bli väldigt bra. Men för stunden så kan det vara en spelare som inte presterar bra. Men han är jättebra på de här sakerna. Då tror jag att den spelaren har en jättestor potential till att kunna bli en skicklig fotbollsspelare i framtiden. Jag vet inte, Mikael och Stratos, finns det någon fråga där innan vi skiftar in på vår nästa punkt i agendan? Det är inga frågor i chatten här, Kristoffer, men jag har en liten kort fråga där kring, vi tittar på där vi befinner oss här med ofta unga spelare upp i, ja, mer eller mindre seniortrupper. Det kan man ju tänka att jag som tränare i en sån trupp, det är ju en ganska stor utmaning att hjälpa en spelare med potential här till exempel. Och det är ju en utmaning både för spelaren och tränaren, tror jag. Där tror jag att om tar man exempelvis en ung spelare som är i en A-trupp så tror jag det är viktigt att inte behandla honom kanske som en vuxen. Utan behandla honom som en ung spelare, vilket innebär att man kanske i det här fallet behöver skapa kanske en individuell utvecklingsplan. Om man inte nu jobbar med de äldre sådär, så kan det vara viktigt att kanske jobba med en individuell utvecklingsplan där vissa av de här delarna finns med och att man följer upp de här under en säsong för att den där spelaren ska utvecklas och kanske behöva lite mer stöd än en vuxen som kanske inte satsar på det viset som en ung spelare då. Yes. Ja. Bra, då skiftar vi och går in på hållbar karriär. Och vad vi tror kan vara några. Ursäkta, jag kom på en fråga här nu. Ja. Mitt typ. När i tid, alltså man kan säga, vid vilken ålder anser du att man bör gå över till att, ja, bli lite mer vinnarinställd jämfört med, i början är det mer, ja, delta och ha roligt. Men någon gång i tiden behöver man ju ändå börja fokusera lite mer på att, ja, vinna och bli så bra som möjligt. I vilken ålder tycker du det är lämpligt? Jag tror egentligen att om man satsar på det här så tror jag att man blir vinnare för att du kommer få en utveckling. Sen så kan inte det innebära att man vinner fotbollsmatcher, men jag tror att spelarna kan utvecklas och bli bättre. Jag tror att innan spelarna är 15-16 år så tror jag att kan du få med alla spelare här till att jobba med sin prestation utifrån det vi har sett, men också den här potentialen, så kommer det nog räcka ganska långt med den åldern. Var det ett svar på din fråga? Jajamän, tackar. Då går vi in på hållbar karriär. Och idag med sociala medier som finns och all uppmärksamhet medialt så ser man ju väldigt mycket framgång. Både på spelare som är på yttersta nivån. Men också unga spelare som blir uttagna till landslag eller man får ett avtal med en allsvensk klubb. Eller det kan vara ett avtal med Nike eller Adidas. Så det är oftast bara det här som syns på sociala medier. Det som innebär framgång av form att få ett kontrakt eller man får spela en landskamp eller vad det nu kan vara. Men det finns mycket annat som inte syns av det där isberget som vi kommer att titta lite grann på. Vad är det som kan leda till att man får framgång? Och så kan framgång vara
på olika sätt och vis. Det behöver inte vara kopplat till ett resultat utan framförallt en lång karriär inom fotboll. Ludde Augustinsson. Otroligt skicklig på det här. Att äga sin egen utveckling och sin karriär. Det var inte tränaren, medspelaren, föräldrar eller läraren som ägde hans karriär. Utan det var han som ägde den. Det var han som drev sin egen utveckling. Sen tog han ju hjälp av många runt omkring honom som kunde guida och coacha honom till att bli väldigt, väldigt, väldigt skicklig fotbollsspelare. Men det som är viktigt i det här är att det är spelaren som äger sin karriär och sin utveckling. Sen så kan vi runt omkring coacha, guida och hjälpa den spelaren i den riktningen. Men vi äger inte den. Så det viktiga är, vad gör spelaren med den? Och hur jobbar han med sin utveckling? För många gånger har man hört att jag fick aldrig chansen av den tränaren. Det är du som spelar som äger din utveckling och din karriär. Två stycken texter här med olika förutsättningar och att alla inte lyckas. Vad gäller olika förutsättningar så kan det ske på olika vis, men framförallt så kan det finnas en fysisk och mental skillnad. Spelare kan vara lika gamla, man har olika träningsbakgrunder. Det är svårt att jämföra dig med andra spelare. Du kan lära dig kanske vad de gör, men det viktiga är att du fokuserar på vad du behöver göra som spelare för att kunna utvecklas och bli bättre. En bild på det, som ni såg inledningsvis. Två spelare som är lika gamla från utvecklingslägret för 2 år sedan. Det är svårt att de kan tävla och jämföra sig rent fysiskt när det skiljer kanske 40 centimeter. Och sen då att alla inte lyckas att bli elitfotbollsspelare, men du kan ändå få en väldigt, väldigt lång karriär inom fotboll. Och då kan du fundera på hur du ska ta tillvara varje träningspass för att själv påverka och maximera dina chanser. Sen oavsett vilken nivå du landar på, det vet vi inte. Här är en Oskar Larsson, målvakten till vänster nere i grönt där. För 2 år sedan då när det var fotbolls-VM i Ryssland så la han ut den här på Twitter. För 5 år sedan så representerade vi samma landslag. Nu 5 år senare ska 2 av dem spela en åttondelsfinal i ett VM. Och han själv då ska sitta nere i kasse 1 på matbutiken där han bor. Oskar spelar vid det tillfället division 2 fotboll och jobbade bredvid. Och så kan det vara. De 2 inringade spelarna var Victor Lindelöf Nilsson och Ludvig Augustinsson. Men vi har pratat med honom. Han jobbar och spelar fotboll fortfarande. Man kan också ta olika vägar till att bli en elitfotbollsspelare eller en spelare som kommer upp i ett A-lag eller ett landslag. Det kan se högst olika ut. Vissa gör debut tidigt, andra gör det senare. Vissa går genom en akademi, andra går genom breddfotbollsverksamheten. Det viktiga är att man aldrig ger upp drömmen, men att du jobbar väldigt hårt för den. Och över tid. 3 stycken spelare. Anton Fagerström, målvakt i Västerås. Daniel Sterner i Gais och Jakob Bergström i Mjällby AF. 3 spelare som har tagit en lite annorlunda väg än den som kanske syns i den här isberget av tidig framgång snabbt uppe. För 2 år sedan, 2019, la han själv ut den här på Twitter. 27 år gammal så gjorde han sin första elitmatch. Ge aldrig upp era drömmar. Daniel, för 5 år sedan så när han var 19, då spelade han i Bollstanäs i division 5. I år så gör han sig redo för att spela elitfotboll och leva på fotboll i Göteborg och i Gais. Jakob Bergström,
för några år sedan så fick inte han förnyat kontrakt i Karlskrona som spelade Division 2. Nära att lägga av men började om i sin moderklubb Ronneby i Division 4. Och har sedan dess varit proffs i Norge och spelar Allsvenskan med Mjällby AIF. Gjorde debut i Allsvenskan vid 24 års ålder. Och idag är genomsnittsåldern i Allsvenskan runt 22 år. Vilket innebär att det finns olika sätt att ta sig dit. Och här är tre ganska bra exempel på att kunna lyckas. Och även kanske Oskar från förra bilden av att jobba bredvid och spela. Men ha ändå väldigt kul för att få en lång karriär inom fotboll. Några saker att tänka på här liksom utifrån att jag vill ha en långsiktig fotbollskarriär. Det gör att använda sig egentligen av ett rätt tankesätt. För att här finns ju några saker som du bestämmer. Lusten av att vilja lära sig. Anstränga sig. Utmaningar. Hur hanterar jag dem? Hur hanterar jag motgångar? Hur utvärderar jag träningen eller situationer som uppstår som jag ska hamna i? Hur hanterar jag feedbacken som jag får? Andra som kanske för stunden lite bättre. Hur hanterar jag deras framgång? Och hur hanterar jag kanske en yttre faktor som resultat? Då finns det två sätt. Antingen har man ett låst tankesätt eller ett utvecklande. Det innebär egentligen utifrån att lusten att lära sig. Har ett låst tankesätt så misslyckas jag inte eftersom jag gör bara det jag kan. Jag vill inte träna på kanske en ny position. För ett utvecklande tankesätt så tar jag risk och utmanar mig själv för jag vill utvecklas. Kan innebära kanske träna på något som jag inte är bra på eller en ny position. Ansträngning. Jag anstränger mig bara för situationen om jag har ett låst tankesätt. Det skulle kunna innebära att vi leder med 5-0 eller ligger under med 5-0. Men då anstränger jag mig bara för att amen, vi leder med 5-0. Jag kan gå på halvfart här. Det har man ju hört. Och kanske gjort själv. Eller man ligger under med 5-0. Ja, det är inte lönt ändå för att vi har förlorat. Istället så anstränger man maximalt. Och försöker lära mig så mycket som möjligt. Så länge som jag får spela. Hur hanterar jag mina utmaningar? Har jag ett låst tankesätt så försöker jag undvika dem. För att jag gör dem så ger jag upp för tidigt. För ett utvecklande tankesätt så tar jag till mig de här utmaningarna och försöker lära mig de misstagen jag gör för att bli bättre. Hantera motgångar, låst tankesätt, försöker jag skylla från mig eller tycker själv att jag är misslyckad eller dum. Men har jag med ett utvecklande tankesätt så ja, motgångar kommer att ske. Jag ska försöka göra det bättre nästa gång istället. Att se positivt på det. Att utvärdera situationen och kanske från att testa ny position. Att låst tankesätt så kanske jag tänker mer på att oj, hur kommer jag uppfattas här? Kommer jag lyckas här eller kommer jag misslyckas? Kommer jag verka smart eller dum? Istället för kanske det utvecklande tankesättet av att hur kan jag utvecklas här? Kommer jag kunna ta hjälp av någon som kan coacha mig eller guida mig för att jag ska kunna göra den här situationen bättre? För det här kommer utveckla mig till att bli ännu bättre som fotbollsspelare. Feedback får vi. Man har ett låst tankesätt så lyssnar jag inte på den. För att jag vet bäst själv. Eller jag tycker att det jag gör är rätt. Man har ett utvecklande tankesätt så tar jag åt mig den feedbacken jag får. Och kanske ställer frågor. För hur kan jag förbättra och utvecklas? Och som fotbollsspelare går det upp och ner. För ett låst tankesätt så kanske jag känner mig hotad av att andra är duktiga och att jag kanske inte då upplevs som duktig. Man har ett utvecklande tankesätt. Så inspireras jag och tittar på dem som är duktiga och försöker lära mig. Vad gör de och vad kan jag kanske också göra för att jag ska utvecklas och bli bättre. Och det sista resultatet. Jag skyller från mig av att om inte jag har lyckats så är det lätt att säga att jag inte nått min potential, jag utvecklas inte. Men på det utvecklande tankesättet så känner jag själv att ja, men jag är inte där än, men jag är på väg. Jag jobbar hårt för att lyckas.
Jag försöker nå min potential av att bli bättre som fotbollsspelare. Och här är det två helt skilda tankesätt. Och du själv bestämmer utifrån de här punkterna som vi tittade på här. Och att det utvecklande tankesättet kommer att göra att jag kommer att bli bättre fotbollsspelare på lång sikt. Vi har även målsättning som ett viktigt del i att jag får en långsiktighet i min fotbollskarriär. Och då är det viktigt att någonstans kanske använda några modeller som finns. Här kommer vi se två stycken. Den ena är SMART som står då för liksom de här fem punkterna med att det är specifikt mål. Vad är det jag försöker att uppnå eller vill uppnå? Varför vill jag göra det? Och hur ska jag göra? En annan del som är viktig när man sätter mål är att försöka få ner det på något vis som gör att det där blir mätbart. För att kunna veta om jag har nått mitt mål. Och acceptera att det kanske är självklart av att har jag kommit fram till något specifikt mål som jag vill ha. Så är vi nog överens om att det är detta jag vill träna. Men det kan ju vara i dialog med en tränare. Att ni båda två har ett accepterat och är överens om att det är det här vi vill göra. Sen ska det vara realistiskt. Det är mål att inte det där ligger alldeles för långt fram. Vilket gör att det där kan bli svårt att nå. Då är det bättre kanske att dela upp det där i mindre delmål istället. Och att man sätter en tidsram på det här målet. Att det blir tidsbundet för att veta när ska vi utvärdera det. När ska vi titta på om jag har nått det här målet. Och det här är viktigt att göra kanske över en säsong. Men bryta ner det på halvårssäsong. Men att bryta ner det ytterligare kanske i månad. För att dela upp de här målen så att inte det är ett slutmål. Och så när säsongen är slut så har man inte nått det. Men det är ju, förmodligen har du utvecklats som fotbollsspelare. Och kan du då på ett strukturerat sätt bryta ner exempelvis den här modellen. Så kommer det leda till att du får en utveckling över tid. Vi på förbundet har något vi kallar för pilen. Som också är en typ av målsättning. Som vi använder oss av. Där man pratar mer kanske om aktioner eller beteenden som man behöver göra på planen för att nå ett visst mål. Exempelvis, vad har jag för målsättning? Man tittar längst på höger i den ljusblåa boxen då. Den värderade riktningen. Vad har jag för målsättning? Exempelvis med ett läger. Vilka aktioner behöver jag göra för att jag ska känna att jag får en utveckling som tar mig i den riktningen dit pilen går för att jag ska lyckas. Men också att det finns tankar och känslor som gör att man hamnar fel. Och det ska vi inte vara rädda för att prata om. Att det kan vara nervositet, man kan vara stressad, man kan vara arg eller besviken. Så gör att man gör fel aktioner som inte tar mig i den värderade riktningen. Och då också kunna prata om vilka aktioner kan det röra sig om som tar mig i fel riktning. För att hjälpa spelarna förstå att nu gör jag ju fel aktion. Och just det är det här jag måste göra istället för att ta mig upp på rätt aktioner. Vi ska se ett exempel som är lite mer konkret kring detta. Den värderade riktningen här på högra sida då är att komma till avslut eller försöka göra mål. Att det är ju kanske många anfallare som kanske skriver göra mål. Ja, men vad är det då för aktion eller beteende som den här spelaren behöver göra för att ta mig i den riktningen av att komma till avslut och göra mål. Jag har listat då fyra stycken aktioner. Det är att först och främst, jag behöver ju springa in i straffområdet eller gissa att det står för golen som den här gyllene ytan som finns inne i straffområdet som statistiken visar på att tar vi avsluten där inne så är det störst sannolikhet av att vi kan göra mål. Så att det är ju den första saken jag behöver göra. Den andra saken är att jag behöver komma före min motståndare. Känner jag att jag tar mig in i straffområdet men jag är inte före min motståndare. Då kan det bli svårt att komma till avslut och göra mål. Men också sen då att om jag är före min motståndare. Jag försöker avsluta på ett eller två tillslag. Vilket ökar sannolikheten till att göra mål. Och att jag också behärskar kanske
höger vänster fot. Det som känns som kan ta mig åt fel håll, så det kan ju vara att man är nervös eller man är stressad eller besviken. De leder ju till att man kanske stannar upp efter en passning. Jag som forward har spelat ut till en ytterforward som ska springa sånt in i straffområdet. Jag gömmer mig, jag vill inte ha bollen. Får jag bollen i straffområdet så passar jag istället för att skjuta. Eller att jag använder för många tillstånd så gör det bra. De här är ju bra att känna till för en spelare, för att det kan jag ju under matchen reflektera över att jag stannar upp. Ja, just det, jag måste ju springa in i straffområdet så kommer jag inte kunna göra mål. Eller om jag känner att jag använder för många tillslag inne i straffområdet. Ja, varför kommer jag inte ta avslut? Jo, jag använder för många tillslag. Det är ju några konkreta exempel som är svårt för spelarna att lista, men det är ju väldigt viktigt för att lära sig att vad är det jag behöver göra för att nå det jag vill komma åt. För det är ju så här som en fotbollsspelare, att prestation sett till ålder här är att man som ganska ung spelare kan vara väldigt duktig och få ganska snabb utveckling, men över tid så kanske den går neråt. Det kan vara en spelare som då inte är speciellt bra för stunden eller prestationen inte är tillräckligt bra, för man får inte utveckling. Men över tid så kommer spelaren utvecklas och bli bättre. Så det är någon spelare som kanske får de här olika typerna av kurvor. Men oftast som fotbollsspelare så ser det ut så här. Det går upp och ner. Och du behöver klara av att göra det här över lång tid, som vi har nämnt här tidigare och säkert kommer att se lite längre fram. För toppen av isberget så ser ju botten ut på det här viset, som kanske inte alla andra får se. Bra vanor utifrån att sova, äta, göra läxor, målmedvetenhet och träna själv. Samma sak med hårt arbete. Klara av att vara uthållig, att göra det här över tid. Att klara av att hantera misslyckande, besvikelse. Men sen också kanske vara beredd att få göra lite uppoffringar. Utifrån kanske att träna själv. Det kanske är skönare för stunden att vara hemma i soffan och titta på någon fotbollsmatch eller spela PlayStation istället för att träna själv. Men det är oftast det de bästa spelarna gör. Men det syns inte. Några bilder på lite spelare här. Här är en U20-landskamp. Nu börjar den här bli till åren då. Den är från 2017. Här är 7 stycken spelare som är inringade i lila. Det här var en trupp på 18 spelare tror jag då. Och någon som inte är med på bilden här. Men 7 av de här då var inte med på utvecklingsläget. Nya ringar. Här är 4 stycken spelare. De kom fram via vårt future-spår. Det vill säga spelare som har sen fysisk utveckling. Och den sista inringningen är 4 stycken röda killar som inringade här. Gjorde sina första landskamper. 20 år gamla. Har inte varit med tidigare. Det här är från en EM-kvalmatch med U21-landslaget i höstas i Helsingborg. 4 stycken spelare. 3 av dem var med på föregående bild. Gustav Henriksson har trillat in på den här bilden, nummer 3 där. Det de 4 har gemensamt var ju att de har gått via Future Team-verksamheterna och haft en sen fysisk utveckling. Och idag är det ju faktiskt som så att vi har en spelare som har tagit steget från att startat i Future Team till att numera också representera vårt A-landslag.
Jesper Karlsson blev ju uttagen här till den här samlingen som vårt A-landslag har för tillfället. Så det var första spelare som har gått den vägen genom att vara liten men skicklig fotbollsspelare. Det här är en bild från spelare som var födda 2002. Och när de var på sin första landslagssamling, det var två matcher mot Finland. Två år senare när de då är 17 så kvalificerade de sig till ett EM-slutspel. På två års tid så har det kommit in 12 spelare mot föregående bild. Det är 8 spelare som har varit med under de här två års tiden. Vilket innebär att på två år händer det väldigt, väldigt mycket hos våra unga spelare. Och att man inte är med från början är långt ifrån kört. Och så gäller det precis i ett A-lag eller i ett juniorlag eller distriktslag. Det är långt ifrån kört. Det vi pratar om är hur ska jag få en lång och hållbar karriär där jag utvecklas för att nå så långt som möjligt utifrån att jag jobbar med potential. En spelare som blivit aktuell igen. Vår största spelare genom tiden vågar jag väl säga. Hans landslagsverksamhet är på det här viset. Han gjorde inga U15-landskamper. Inga U16-landskamper. Inga U17-landskamper. 4 stycken när han var 19. Han gjorde 7 när han var U21. Numera 117 A-landskamper. Och det var största spel genom tiderna som inte har varit i vår verksamhet speciellt mycket förrän han började närma sig A-landslaget. För det är det här det handlar om vi ska summera det på något vis. Att man har ett utvecklande tankesätt. Det är det som kommer driva mig till att bli bättre. Att man jobbar med smart målsättning eller de här beteende besluten som tar mig i den värderade riktningen jag vill gå. Men också att man planerar fotboll med livspusslet, vilket inte är enkelt att få ihop familj, vänner, skola, fritid och kunna göra det över lång tid där man hanterar både med- och motgångar. Och lång tid är ju inte en månad, 3 månader, 6 månader eller 1 år, utan det är ju flera års tid. Men det ska framförallt vara kul att komma till träningen eller till matchen eller vad det nu kan vara. Det är det absolut viktigaste. Glädjen kommer att göra att man kommer att stanna kvar och hålla på med fotboll över förhoppningsvis en lång karriär. Yes, vi gör som sist där. Är det någon fråga eller fundering som har dykt upp här under det här avsnittet? Ingenting noterat i chatten i alla fall. Om det inte är det så tänker jag att då går vi vidare med den sista delen här som berör tränaren och hur vi kan hjälpa spelarna till att få så bra förutsättningar som möjligt för att utvecklas till att bli bra fotbollsspelare. Det här är ju en bild som ni säkert har sett om man har gått våra tränutbildningar utifrån att få många repetitioner eller få repetitioner, göra det mindre matchlikt eller mer matchligt. Vad är det för typ av övningar använder mig av och vad blir utfallet utifrån repetitioner och hur likt matchen kommer de där övningarna vara? Och här ska man säkert vara inne och beröra de olika delarna, men det man behöver tänka på här är ju över tid, vad är jag mest för att ge spelarna så bra förutsättningar som möjligt för att
det ska likna matchen och att spelaren ska få en förståelse av hur spelet fotboll fungerar. Sen behöver vi som sagt gå inne på de olika delarna utifrån olika anledningar och orsaker såklart. Men förståelse. Hur får vi spelarna att förstå det vi vill få ut? Och här kommer några saker som jag tror är viktiga att vi tänker på för att ge spelarna rätt verktyg inför en träning. Och det är att träna på spelet och färdigheten. Det vi såg under avsnittet spelaren. Alltså att vi får in alla spelets skede. Vi får in de fyra färdigheterna. Att de finns med är en grund att stå på för att ge spelarna. Det här är vad spelet går ut på. Ju äldre de blir såklart. Att vi får ett arbetssätt. Och arbetssätt betyder egentligen vad är det vi vill göra. Hur vill vi passa bollen när vi har den. Och hur vi vill försvara. Och samtidigt, ju äldre de blir, så kan vi också kanske introducera vad blir viktigt att tänka på dig i den positionen du spelar i som målvakt eller som en vänsterback. Jag tror det är jätteviktigt att vi alltid i en lugn miljö har en träningsgenomgång. Förklara vad är det vi ska göra idag. För att ge spelarna förutsättningar av att redan inför träningen förbereda sig. Det är det här vi ska göra. Det är de här termerna vi pratar om. Det är det här språket vi använder oss av. Att i varje övning finns det en tydlig uppgift och mål. Vad är det vi vill nå i den här övningen? Vad är målet? Finns det en uppgift för att lösa det där målet? En lärande metod för att hjälpa spelarna. Sen kan vi alltid fundera på vilken typ av lärande metod vi ska använda oss av. Det finns tre olika. Antingen den här instruerande där jag pratar, spelarna lyssnar. Det finns en modellinlärning. Det skulle kunna vara ett, som precis som vi såg, ett klipp här. Det är en typ av modellinlärning där vi ser någon annan göra det. Och så finns det den tredje delen, guided discovery. Att vi ställer frågor till spelarna och de får svara. Och här tror jag också på en variation för att hjälpa spelarna. Men ska jag välja någon som jag tror mer på över tid så är det att vi använder oss av någon typ av frågeteknik utifrån guided discovery. Vi ger inte svaren utan vi låter spelarna svara. Också ett sätt att säkerställa att de förstått det vi vill komma åt kanske genom det vi pratade på under träningsgenomgången. Den andra delen är att hela tiden ska ha en röd tråd genom träningen där vi startar med temat från start och att vi håller det igenom hela träningen. Att vi inte gör någonting annat i uppvärmningen utan försöker från första början vi tränar på samma tema och samma sak när vi spelar. Det kan vara fritt spel ibland men ibland så behöver det också vara kopplat till temat för att återkoppla vad det vi gjort tidigare men kanske se det i en svårare komplexa miljö där det är fler spelare runt omkring för att säkerställa att det vi kanske har fått isolera lite mer eller göra i begränsad form. Hur fungerar det när vi gör det i spel? Sen ska man självklart ha spel som är lite friare där spelarna kanske inte behöver tänka så mycket. Men återigen, variationsprincip. Och de två sista punkterna hänger väl ihop med varandra. Att övningar liknar spelet och då behöver jag kanske ha någon riktning på det så att det inte blir... Det vill inte bli någon riktning på spelen. Och att vi då har anfallsspel och försvarsspel. Och inte ta bort omställningar för det är en viktig del i spelet. Att vi försöker tänka att anfall mot försvar. Några spelare ska försvara, några ska anfalla. Och att vi inte bryter när försvarande laget vinner bollen. Utan det alltid finns en omställningsmöjlighet att försvararna får kontra. Men också då att de som anfall får försöka vinna tillbaka bollen. Det skapar en förståelse att vi ger spelarna de möjligheterna av att vad är det vi vill göra så att de lär sig spelet fotboll. Den andra delen är ju då när vi kanske är på planen. Det är ju
feedback. Hur når vi spelarna under träningen? Och det är ju tre punkter här som man kan tänka på när vi ger feedback till spelarna. Det är ju när ger vi den, hur och var. Under träningen, ja, hur, det finns mycket som stör spelaren. Hur gör jag då? Ska jag prata till hela laget eller ska jag prata individuellt? Prata individuellt, ska jag ta en spelare åt sidan och prata och ge feedback till den här? Men det viktigaste av allt är ju att man försöker vara konkret och specifik. Och här är det ju en sak som jag tycker är otroligt viktigt, att man försöker hålla sig i feedbacken till det här temat som man tränar på. Så man inte blandar in någonting annat för den här spelaren kanske individuellt då. Vi tränar på försvarsspel och så börjar man prata anfallsspel. Det kan bli lite stökigt. Någon gång kanske vi behöver göra det, men det är undantag. Försök hela tiden att ge feedback på det temat som laget tränar på. Och sen också, ska vi använda taktiktavla? Jag tror att det är jättestor hjälp av att kunna visuellt visa något än att prata om det. Det är svårare för yngre spelare att få en förståelse av, är det bara en tränare som står och pratar, så kan det bli väldigt abstrakt. Kan vi hjälpa dem till att få ner det där till att bli mer tydligt? Så taktiktavla eller iPads eller vad det nu kan vara. Det där kommer hjälpa spelaren i vår feedback. Och att vi försöker undvika klyschor. Och det gör vi genom att vi är konkreta och specifika i den feedbacken vi ger till våra spelare. Och den tredje delen i det här är ju då, hur verifierar vi det här att vi ser att spelarna har förstått vad vi vill göra idag på träningen. Och framförallt, vad är en bra träning? Tar vi det första så tror jag att återkoppla med spelarna efter träning. Här är också så här, när gör jag det, var gör jag det, hur gör jag det? Lugn miljö är återigen att föredra, det inte finns massa störmoment för spelarna. Har man ett omklädningsrum att tillgå så rekommenderar jag att försöka göra det eller ta spelarna åt sidan från en plan så att man får en inlärningsmiljö som inte har massa störmoment. Också prata individuellt med spelare, sen så känns det att ska prata med alla spelare. Nej, det handlar det inte om. Man kan ju välja under veckan att har jag 20 spelare så kanske jag tar 5 spelare som vi pratar med på måndagen. Och sen tar jag kanske 5 spelare på tisdagen. Och sen så kan det ju vara att vi är 2 coacher och så delar vi upp oss och så tar någon 2 spelare och den andra tar 3 spelare. Och så vidare. Och den sista delen som jag har skrivit med här är att finns det möjlighet att filma träningar och använda det för att återkoppla, så är ju det jättebra. Idag finns det ju massvis med olika lösningar och Vio är väl kanske en av de mest använda idag för att kunna spela in matcher och träningar. Jag tror det är jätteviktigt att man får kunna se sig själv och man uppfattar alltid en sak när man är på planen och ibland så kan det vara jättestor skillnad mot att se sig själv. Och det sista, vad är en bra träning? Många gånger så tycker man att det var ju grymt tempo på träningen idag. Och det blir oftast synonymt med att det är en bra träning. Men har vi nått vårt mål och syfte trots att det kanske blir hög intensitet? Har det varit det? Kanon. Men det är inte synonymt med att intensitet når mål och syfte. Så där behöver vi vara väldigt duktiga på liksom att utvärdera. Att vi som tränare någonstans, vad var det vi skulle göra då? Nådde vi det? Och inte bara titta på det som bedöms utifrån att vara intensivt. Och framförallt, vad gick bra? Vad kunde vi gjort bättre? Att vi själva som tränare tänker till. Och det behöver inte vara någonting som är jätteavancerat, och det kan man göra på ett sms när man kommit hem, eller man gör det snabbt efter träningen på 10 minuter. Bara att vi snabbt i alla fall tar oss tid till det, för jag tror att det kommer utveckla oss som tränare och bli bättre, och utvecklas vi som tränare, då ger vi spelarna bättre förutsättningar. För det är faktiskt så att under match så uppfattar vi cirka 40% av det som sker, och vi uppfattar kanske lite mer under en träning, men
Det är inte mycket. Vi missar mycket. Och där tänker jag att utvärderingar att kunna, att vi har sett olika saker. Men också just det här med att kunna ha filmmöjligheter. Att framförallt filma matcher men även träningar. Hjälper oss i den här sista delen utifrån att säkerställa. Gjorde vi spelarna rätt saker på träningarna utifrån det temat vi hade? Eller såg vi det i matchen som vi tränar på i veckan? Som en sista del så är det någon sak som jag tänker på, att fotbollscykel är en stor del och den hänger ju ihop med de andra fyra färdigheterna. Men jag tänker, hur kan vi träna på det här? För fysik, teknik och spelförståelse är väldigt kopplat till många saker som man gör i fotboll med passa och bli mer praktisk. Men psykologin ligger lite utanför det. Men hur kan vi träna på det här utan att man känner att det där är bara något teoretiska grejer? Då tänker jag så här, att det är precis som själva fotbollsdelen, alltså teknik, fysik och spelförståelse. Att de lär sig bäst genom att få göra det på planen. Och då kan man använda och de där tre psykologiska temana som vi hade listat. Till exempel nästa aktion. Att i dagens träning, förutom speluppbyggnad, så har vi även ett fotbollspsykologiskt tema som handlar om nästa aktion. Och att vi fokuserar och coachar spelarna precis i det som vi gör på själva fotbollstemat när de lyckas med sina aktioner. Ge beröm, feedbacka på det. Så det finns två tips som jag tänker kasta med. Det längst ner går också att googla. Om man googlar på fotbollspsykologi IFK Norrköping, så tog de för något år sedan med Daniel Ekvall som jobbar på fotbollsförbundet men också lite involverad i Norrköping, fram en modell som jag tycker är väldigt bra. Som är väldigt applicerbar i klubbmiljö, som man kan använda sig av för att jobba med fotbollspsykologi. Och sen har vi på förbundet precis tagit fram ett dokument kring tre stycken fotbollspsykologiska teman som är nästa aktion, coaches, mina medspelare och lång och hållbar karriär. Jag är klar där. Hur ser det ut? Mikael och Stratos på frågor här på sista delen. Ja, det är inte så många frågor i chatten, men det kanske finns möjlighet nu, killar och tjejer, att ställa frågor till Kristoffer direkt. Absolut. Är det någon som har någon fråga eller fundering så ställ gärna den. Det verkar ganska klockrent, Kristoffer, faktiskt. Jag har en fråga. Och det handlar, vi pratar mycket här om att hur man kan göra sina lagkamrater bättre genom att antingen slå bra passningar till dem eller skapa, man springer på ytor så att man öppnar upp och lite sånt där. Men nu när vi är inne på det här med fotbollspsykologi, så är det mycket en sån här grej också, att vara en bra lagkamrat och göra sina lagkamrater trygga och egentligen skapa en bra miljö för laget att prestera. Mm. Hur tänker ni runt det? Har vi ju i alla fall på förbundet lite olika sätt, och det får sin förbundskapten sätta sin prägel på, men i grund och botten så tänker alla likadant, och det handlar egentligen om att skapa ett tryggt miljö för spelaren, och för att göra det så behöver vi ett antal ledstjärnor, och det kan man egentligen säga att det går uppifrån vårt A-landslag pratar om ledstjärnor, vårt U21 pratar om det, våra ungdomslandslag pratar om, och det är mer liksom ett förhållningssätt, att så här gör vi.
Och med den gruppen jag har och har haft, så har vi alltid pratat om fyra saker. Respekt, ansvar, professionell och positiv. Och så är de kanske väldigt klyschiga, eller de betyder olika för varje enskild person. Men då har vi listat ett antal saker under respektive punkt som säger att det här innebär, att ta ansvar innebär de här punkterna, och vara professionell, ja, det innebär de här sakerna. Att visa respekt, ja, det är det här. Och att vara positiv, det är det här. Det här klimat, det kommer skapa ett klimat som blir viktigt för oss att alltid tänka på, både på planen men också utanför planen. Så att det inte bara är saker som innefattas i träning, utan det är runt omkring. Hur vi är när man är på någon kupp, eller man är i omklädningsrummet, eller vi har en teori, eller vad det nu kan vara. Så jag tror man ska hitta en identitet eller ett sätt, och så här jobbar vi tillsammans för att vi ska trivas och fungera ihop. För gör vi inte det utanför, då kommer vi inte fungera på planen heller. Mm. Var det svar på frågan? Jajamän, jag tackar. Har vi fler funderingar i gruppen här? Shoot. Ja, det verkar ganska lugnt. Vill du lägga till någonting, Stratos, kanske? Nej, inte så mycket. Jag är jättenöjd med det jag har hört. Ja. Mm. Men är det så att alla känner sig nöjda och får till sig rejält med bra grejer här också, utan tvekan, det känner vi nog allihopa. Jag tycker det var fantastiskt bra, Kristoffer. Och heltäckande dessutom av oss som är i fotbollen, både som spelare och ledare. Det här var jättebra. Och är det så att ingen har någonting som sagt på mer? Vill du lägga till någonting själv, Kristoffer? Nej, inte mer än att skulle man komma på någon fråga eller fundering, så går det jättebra att kontakta mig. Jag finns på förbundets hemsida, mina kontaktuppgifter finns där. Så skulle det dyka upp att man kommer på någon fråga längs vägen, så får ni jättegärna höra av er. Jag har en fråga, Christer där. Det är en praktisk fråga. Jag kom in typ 2 minuter sent, men den spelas in där. Går det att lyssna igen om det är något man har missat och vill fundera lite kring? Vi spelade in, ja. Och när det gäller Dalsland-sidan här egentligen, så vi kommer att lägga upp det på YouTube. Vi har en kanal där, och jag kommer att skicka ut till alla, som i alla fall från de som har på lista från Dalsland här, som vill titta på det igen eller använda det i klubben eller någonting sånt där.